Nu under sommaren så pågår Greenpeace kampanj Plastkampen för att uppmärksamma och tackla problemet med plastföroreningar i våra hav. Över 8 miljoner ton plast hamnar faktiskt i våra hav varje år, och det är lika mycket som en lastbil full av plast varje minut. Fruktansvärda mängder alltså. Varmt välkomna Rosanna Endre, som är miljöaktivist, har varit här i Nyhetsmorgon tidigare. Och Susanne Gunnarsson, som vi känner igen förstås, OS-medaljör, suttit många gånger framför tvn och hejat på dig, Susanne, som också är djupt engagerad nu i Plastkampen. Ska ni börja berätta om vad det är för aktion? Ja, men absolut. Plastkampen är då en insamlings- och engagemangskampanj för att dels få upp uppmärksamheten kring den här globala frågan. Där vi då vill tala genom de som står haven närmast. Alltså surfare, kanotister, seglare, olika typer av vattensportare helt enkelt. Hur illa är det? Ja, men det vi ser är ju att det här är ett globalt, men också nationellt och växande problem. Och vi tror att ungefär, då, som du sa, 8 miljoner ton plast hamnar i haven årligen. Och vissa forskare ser att nästan 90% av alla havsfåglar har någon gång ätit plast. Mm. Så det är ett stort problem. Susanne, då, som ambassadör för den här kampanjen. Precis. När du sitter i en kanot, för det tror jag att du gör ibland fortfarande, ser du plast ibland? Ja, det gör jag verkligen. Och havet, vatten överhuvudtaget, är ju min oas. Det är där jag mår som bäst. Och jag är ute mycket, paddlar fortfarande, som du sa. Mer och mer plast. Och man, det går inte att blunda längre. Nej. Så känner jag. Och jag vet att det var på Bali där du fick upp ögonen för det här jätteproblemet. Berätta, du var där med din dotter. Ja. Min dotter var ute och reste och så var där och hälsade på henne. Och det var första jag tänkte på morgonen. Åh, nu ska jag ner och surfa och bada och komma ner och bara sätta mig där. Vad är detta? Så sätter jag foten i vattnet. Jag blev bara så här, jag tycker det är jättehemskt. Det var så mycket plast så jag kan inte ens gå i vattnet. Vad gjorde ni då? Vi började gå in och googla och läsa om det. Och då var då jag kände att nej, upp med ögonen och gör någonting åt det här. Mm. Och ändå, det värsta är egentligen inte att det hamnar på stränderna, utan det värsta är väl att det finns ute i haven och drabbar verkligen djurlivet. Nej, men absolut, så är det ju. Det har ju rapporterats ganska flitigt nu under de senaste åren om valar som strandar och som har dött på grund av att de har fått magarna fyllda med plast. Och som vi ser här så har vi en sköldpadda som äter en plastpåse, och det är väldigt lätt hänt, för normalt sett så äter ju sköldpaddor maneter. Så det är ju väldigt lätt att förväxla, och likaså då fåglar som äter det som finns uppe på ytan. Och så det drabbar ju absolut de här djuren väldigt mycket. Mm. Ett problem över hela världen. Hur ser det ut i vårt närområde, Rosanna? På västkusten till exempel, hur ser det ut där? Ja, men förra året så var vi där och gjorde en strandstädning för att se just hur ser det ut här i Sverige. Och vi har ju då en ström som kommer upp och drar med ganska mycket från Nordsjön och Atlanten upp längs, som kommer då till Bohuslänska kusten. Och där ser vi ju, det är otroligt mycket skräp. Och det är väl kanske den mest drabbade kuststräckan vi har i Sverige. Men det är ju skräp från hela världen. Det är absolut härifrån Sverige, men det är också det är Danmark, Tyskland, England, USA, överallt ifrån. Så att vi ser ju att det handlar ju verkligen om att vi behöver se på hur hanterar vi plasten. Men framförallt kanske att vi behöver minska plasten. För det vi mest hittar är ju engångsplast. Plast som vi faktiskt inte nödvändigtvis behöver ha. Och hur hamnar just den plasten i haven? För jag menar, på många, inte alls på alla ställen, men på många ställen där sorteras det ändå in. Och då får man väl anta eller hoppas för i alla fall att inte det hamnar i haven. Men det som hamnar i haven? Mycket är på grund av bristfälliga system. Att hanteringssystem av den här plasten. Och att vi har ett system som vi faktiskt inte riktigt kan hantera heller. Mm. Vi har för hög produktion av plast, vilket resulterar i att vi inte kan ta hand om det på ett effektivt sätt. Och därmed hamnade det då fel ut i vattendrag och ut i haven. Så stora utmaningen är att få de stora företagen att sluta producera de här engångsplasten. Men jag tänker så här, Greenpeace har ju alltså valt vattensportare som sina ambassadörer. Freddie Meadows, proffsurfare, en av dem, och du då, Susanne. Mm. Hur känns det att ditt element är så hotat? Ja, man blir ju orolig framförallt för nästa generation. Jag vill ju gärna sitta med mitt barnbarn då, i knät och säga att vi gjorde någonting. Det finns fortfarande liv i havet. Tänk att sitta med sitt barnbarn och de frågar varför finns det inga fiskar kvar? Mm. Så att nej, det är jätteviktigt för mig det här. Och verkligen öppna ögonen och se att det är ett
miljöhot. Vad känner du att du kan göra då? Ja, framförallt när jag är ute och går. Jag ser allting som träning. Jag är ju lite knäppig. Så att när jag är ute och går eller cyklar så kan jag stanna och göra som en benböj. Djupbenböj och plocka plast. Alltså, det är små saker man kan göra. Och framförallt när man är nere på stranden. Då. Det är ju väldigt handfast råd, måste jag säga. Lite träningsråd nästan. Vad tycker du? Hur ska vi göra då? För alla, jag menar, plasten, du möter den dagligen. Jag öppnade ett kuvert igår och där låg något inplastat också, sån här tunn plast. Nej, men det är precis som du säger. Plasten är överallt. Så att, det viktiga här är ju faktiskt att se på en kraftig reduktion av plasten och därigenom användningen av plasten. Och sen så mycket handlar ju om att vi behöver någonstans omdesigna produkter, hur de förpackas och hur vi levererar. Vilka är de mest onödiga plastförpackningar som finns, tycker du? Engångsplasten. Ja. Det här vi använder i ett par minuter, kanske bara några sekunder. Sugrör, plastskedar, plastpåsar, kaffekoppslock, alla de här sakerna som vi lätt, som är väldigt förgängliga och som vi inte använder igen. Oj, vad många. Jag känner mig jätteskyldig här. Det här kaffet till exempel. Ja. Och plastpåsarna. Mm. Hur tänker ni, hur tänker du, Susanne? Har du funderat, tänkt om sen du engagerar i det här? Ja, jag har nog alltid tänkt på det här. Framförallt när man köper milkshake eller kaffe eller någonting. Jag tar aldrig lock. Och många säger, ska du inte ha ett lock? Nej. Mm. Det behövs inte. Och det är ju väldigt lätt faktiskt att ha sin egen påse med sig. Att ha sin egna påfyllningsbara flaska eller kaffekopp och sådär. Alltså, eller just bara säga nej tack. Mm. Jag som ber om lock. Du är värsta vann. Ja, jag är totalt utvisad. Men jag bättrar mig. Jag men Rosanna, alla kan göra någonting, eller hur? Anders, om han bara inte ber om lock så är det ett litet steg på vägen. Ja, men jag absolut. Tycker ändå att jag är bra på det här. Jag tycker ju att jag sorterar och väljer bort. Men jag gör ju uppenbarligen inte det. Så. Nej, men jag tror det handlar mycket om att vi behöver se på hur vi konsumerar. Se på våra beteenden. Hur hanterar vi plasten i vardagen? Vart finns den någonstans? Så börja sakta men säkert byta ut små saker varje dag. Men sen är det ju så att det största ansvaret ligger självklart på de som producerar de här produkterna och politiker helt enkelt, att skapa rätt system som gör det lätt för oss att göra de här bra valen. Plastkampen alltså pågår fram till sista augusti, eller längre än så, hela året om man vill. Och stort tack för att ni kom till Nyhetsmorgon. Jag kommer aldrig glömma den här bilden här. Jag tycker den är så läskig. Alltså, verkligen. Tack. Tack så mycket.